Anna-Katoni. Aron Stagelenberg. Staffan Aron Lundberg. Laddbängs avsättning. Anna Katoni, sladdsväng, stavsättning. Aron Stagelenberg. Anna Katoni. Stagelenberg, händer på ryggen. Anna Katoni, en Aron Lundberger. Vad ser ni Aron? Visa övningen. Gå över från ytter till ytter, känna efter först och sen gör svängen. Så ja. Ja, ah, det har varit obalans. Bra, känna efter. Och där kom svängen. Bra! Och så tar vi nästa. Känna efter, bra. Tar vi en till. Känna efter. Mycket bra. Och så tar svängen. Lite obalans så kommer svårt att ta runt. Känna efter på lösstryket innan. Och det har varit lite lågt. Jag tar nu. Känna efter först. Bra. Bra tryck, snyggt. Och så svängen. Snyggt. Känner efter. Och där ingången, ja. Utgång, det kan man ingång där, bra. Och så svänger vi svängen. Där kommer svängen. Med arm och höftan. Ingång, känn efter. Känn efter, bra. Och så svängen då. Snyggt, Katonski. Då får vi plötsligt hela svängen. Känn efter. Där kom svängen. Åh, bra Katonski. Det är ett test. Vi kör en ett demo där. Bra. Plötryck. Och så kommer lives. Bra. Höft drivet hela svängen runt. Testet. Och så line då. Hela vägen runt. Snyggt. Bra plötryck. Kom igen. Testar. Bra. Ingångsväng. Och så hela vägen runt. Snyggt. Plötryck hela vägen runt. Mycket bra Katoni. Och så hela vägen runt. Nu vart det långt bort. Aron Lundberg. Ja, testar vi först. Känn efter. Och live. Bra. Tar vi en då. Känn efter. Bra. Och hela vägen runt. Snyggt. Tappa lite ytterhöft där. Mitt i svängen. Du ska inte ha en paus. Bra. En gång till. Ingen paus nu då. Och direkt runt då. Direkt runt. Där hamnar vi nästan. Ja, ni har testet och så kommer svängen. Snyggt! Ja! Ja, en till! Snyggt! Snyggt! Testet och så svängen. Snyggt Katonski! Aron Lundberg. Testa ingången. Snyggt Aron, hela vägen runt idag. Tveka inte. Snyggt Aron, snyggt. Ja, vi simulerar en vanlig sväng fast 180 grader. Snyggt. Skärande sväng. Driv på ingång högt. Där ja. Oh!
Snyggt Katonski. Ollenberg. Läng ner honom.